cold inside. My legs begun to shake. Once no way I was gonna let the demons in. Tack så hemskt mycket allihopa att ni kom. Det har varit ett jättekul att spela för er. Det var en otroligt trevlig kväll. Fan vad bra. Ha det trevligt. Det är okej, va?